Hej och välkommen till Lena Sims. Ifall ni som har spelat Sims 2 kommer ihåg så fanns det en pytteliten stuga längst in i en skog. Och då var det som en sån här liten stig som gick dit. Och det huset var längst bort här på kanten. Och jag tänkte göra ett sånt liknande nu idag. Så välkommen att följa mig nu då när jag gör det. Då ska vi börja med själva huset först då. Jag måste tänka lite här. För den var väldigt liten alltså, det var den. Och här ska det vara... ska det vara så där kanske? Kanske varit lite för mycket där. Jag ska prova. Jag vill ha ett sånt här fönster här framme nämligen. Vi ska titta om det får plats där. Vi ska titta. Nu ska vi se här vad vi har det fönstret som jag tänker på. Här är den. Den ska sitta där. Och här ska det vara själva den här där man går in. Då gör vi en liten gullig dörr där. Ska vi se, ska vi ta. Åh, nu börjar min katt mjaua där borta. Vi tar den där. Passar väl bra. Då får jag nog öka på lite här. För att här hade jag tänkt att ha ett annat fönster. Som ser ut så här. Vi tar den. Blir det där bra tro? Så. Så där ja. Och det ska vara en övervåning här någonstans. Vi ska se här om jag gör den så här. Nu måste jag tänka till här lite om jag ska göra den. Alltså, den blir ju inte stor. Det är då ett som är säkert. Så, ingen riktig övervåning blir det som man kan gå in till. För det här taket kommer att ligga över hela så här. Så här hade jag tänkt. Och här blir det ett sånt tak då, uppe på den där. Och ner med dig. Ner med dig och ut här då lika mycket. Och kopierar vi det taket. Och vänder på den så där. Eller, jag undrar om jag inte kan dra ut den där ända dit. Det vore väl mysigare. Ja, det tror jag att jag gör så. Perfect, my dear. Just det, och här ska vi göra lite fönster då. Men vilka fönster blir det, undrar jag. Ska vi? Tänkte i samma serie som de här.
Och då måste det väl vara den här, va? Så. Och här ska det vara ett tak också, men den ska vara åt andra ledden. Så. Och lite högre. Jag ser. Jag ska i alla fall nå ut så där. Så kanske. Vad tror ni om det? Alltså här blir det här dumma. Och då tror jag att jag får nog dra in den här. Jag ska göra en vägg här. Ska vi se, fyra där gör jag en vägg. För att då kan jag dra in den här. Så där och så in med den här också. Oops, för mycket. Och sen, den är ju för långt ut. Nej, det var den inte. Men vi lär ju ta in den här då. Men det räckte ändå inte. Inte här i alla fall. Här blir det en dum grej här då. Ska jag ta ännu mer här då? Ännu smalare. Ja, så måste det bli tyvärr. Och så tar vi ner den bara en millimeter. Så där, så att den inte syns där borta. Ja, men så här hade jag liksom tänkt det här huset. Ska vi se. Men då vill jag ju att det ska vara lite högre här också. Så då tar vi lite. Och det huset var riktigt högt förresten. Det såg ju inte ut så här. Den i Sims 2, utan det var bara en sån här fyrkantig. Och så var det ganska högt alltså. Jag har för mig att det var. Ja, nästan så här högt. Men det var det ju inte förstås. Men i alla fall som jag kommer ihåg det. Men den här ska vara. Så. Och då gör jag en liten. Ska jag ta den här stolpen eller? Är den för tjock eller? Eller fel på något vis? Vänta. Eller ska jag ta de här fina? Var inte de fina då? Eller vad sägs om den här? Ja, nu vart jag lite tvehågsen här. Lite välig igen som jag brukar bli. Den här då. Tar den då. Så då. Och en trappa här framför då. Trappa, trappa, trappa. Vi tar den här stadiga. Ja, vilken tur jag hade med trappan där. För att nästan alltid när jag ska vända en trappa, då blir det alltid åt fel håll. Tyvärr. Så är det. Nu gör vi en grund här. Ska vi göra en sån kanske? Som det. Just det, det är inga fönster där bak heller. Här kan vi göra något annat fönster. Ska vi ha dem där, där. Och en sån här. De där. Och så vill jag nog ha en sån här, här borta. Och där. Vad hade jag med då? En sån där. Det fanns väl några andra fönster här också som var från den där serien.
Nu snackar jag lite för mig själv här bara. Det var de där. Kan de vara högre eller så? Tror jag gör dem så. Så. Just det, här uppe kan vi göra ett sånt där. Eller två. Så då. För att då kan vi sätta dit det här. Lite lägre där, jag måste fixa det. Så. Och vad ska det vara för färg på ett sånt där gulligt hus då? Gör den där lite högre. Så sänker jag den där lite grann. Sådär. Okej, så lite sett det här huset. Och sist jag gjorde ett hus så funderade jag på de här färgerna. Så. Eller ska vi ta de här? Titta, här finns det några fler. Men då blir det såna här kanter då. Ja, det är ju en avvägning förstås. Den här är ju också väldigt söt. Kan göra den så. Istället för att fast lite brunare kanske. Så. Nej. Eller var det bättre som det var? För att sen ska jag göra taket lite annorlunda också. Vi ska göra den så här. Jag är lite brunt allting här. En liten skogsstuga det här då. Ursäkta att jag skojar med lite grann här. Det var så det lät när jag gjorde det här till en speedbild. För jag tyckte det var så himla segt. Alltså, så jag gjorde om resten av den här byggvideon till en speedbild. Så att ni kommer att se allting lite snabbare takt. Och det var väl inget väsentligt som jag sa där heller. Jag bara pladdrar på. Så att nu blir det lite andra bullar här. Och ni ser att jag hade letat fram de här debug-grejerna. Och det är de som har såna här flera träd i samma klunga. Jag tyckte det var så händigt. Det var ju precis vad jag behövde till den här byggvideon. Jag kommer inte att jobba så där jättemycket med den här tomten heller, för att det ger ju sig självt att en skogstomt ska ju vara lite orörd så där. Så att ja, det kommer inte att hända så mycket där ute. Men sen ska jag spela in när jag inreder också inne i stugan. Och det blir ju lite roligare att titta på kanske. Så att här försöker jag liksom gränsa av den här grusgången upp till huset lite grann. Men jag vet ju att
så fort som man har en sim som bor så kommer de att gena över gräsmattan. Det är ju så de går. De följer sällan de här vägarna som man själv stakar ut. Så, och varför jag gjorde en sån här liten ruta utav golvplankorna där framför trappan. En del har ju såna där man skrapar av fötterna innan man går in i huset. Så det där ska föreställa det då. Visserligen så finns det ju såna mattor som är lite randiga så där, men jag tyckte det passade med en som var helt i trä här. Och den här lilla skottkärran som ni ser, det är ju också debug. Alltihopa. Så att det finns mycket roligt där att plocka om man vill göra det. Och här försökte jag faktiskt att jag skulle göra övervåningen beboelig. Men det visade sig att de här ytterväggarna, då fick rummet de färgerna också. Nej, så jag skulle ha fått göra om och riva hela övervåningen, hela överdelen och taken. Så att jag tyckte det blev för krångligt. Så att, då hoppar jag över det. Men här kan ni få lyssna på lite musik till den här själva inspelningen. Eller vad heter det? Inredningen menar jag. Så tack ska ni ha för att ni tittade. Så hörs vi igen i nästa video. Hej då så länge, ha det gott.